Klart. Två. Kör. Ekipagen de är iväg till dagens andra lopp. Snabbast ut två Dines som omedelbart lämnar luckan ner till ett Mormors Dusina. Från tillägg tre Grins Krösa Maja, jätteluckan ner till fyra Lils Andrea. Avslutar hela, det gör fem Douglas Leaf. Två Dines upp som två längre ner, tre Grins Krösa Maja. Travskolhästarna har hand om spetsen, där bakom följer ett Mormors Dusina. Följer längre ner, det gör fyra Lils Andrea, fem Douglas Leaf avslutar. Har nu fått upp ångan längst bak i fältet. Men där framme så är det nummer två, Dine S, som har hand om ledningen. Följer som tvåa, det gör tre Grins Krösa Maja. Lämnar lite lucka ner till ett Mormors Dusina. Jättelucka sedan ner till fjärde hästen, fyra Lils Andrea. Fem Douglas Leaf avslutar fortsatt fältet. Ekipagen startar upp mot 500 meters passering. Isolde Herrelin, Bjersander är det som har hand om ledningen tillsammans med tvåa, Dine S. Saga Prenell jagar bakom med tre Grins Krösa Maja. Som närmar sig ledaren, ekipaget kommer upp mot 500 meter. Halvarvet klockas 2.23. Två Dines före tre Grins Krösa Maja, så nu finns kort bit där bakom. Lucka Storsand till ett Mormors Dusina. Fem Douglas Leaf på gång via andra spår längre bak i fältet. Invändigt läge för fyra Lils Andrea. Ledarduon med varvet kvar till mål. Två Dines före tre Grins Krösa Maja. Skapar luckan ner till ett Mormors Dusina. På väg i andra spår, fem Douglas Leaf. Där finns invändigt fyra Lils Andrea. Denna duo har nu varvet kvar till mål. Men det är fortsatt en ledarduo som sticker undan de två stallkamraterna. Två Dines, tre Grins Krösa Maja. Sistnämnde lägger sig ner i ledarryggen. Luckan finns ner till ett Mormors Dusina. Ångar vidare i andra spår, det gör fem Douglas Leaf, invändigt denna fyra Lils Andrea. Men det är två Dines som snart ska upp mot 1000 meters passering. Kloss i ledarryggen, tre Grins Krösa Maja. Luckan finns till ett Mormors Dusina, ut för angrepp, tre Grins Krösa Maja. Som sätter full press på invändiga två Dines, när kvar ska upp mot 1000 meters passering. Varvet klockas till 2.21. Detta klockat på invändiga två Dines som hade hand om ledningen. Vi har haft ledarskifte. Tre Grins Krösa Maja, ny ledare. Provar skaka av sig sina konkurrenter. Fortsatt i andra spår lägger ner fem Douglas Leaf som nu utmanar om tredje platsen. Kvar invändigt ett Mormors Dusina. Nu i andra spår även fyra Lils Andrea som avslutar fältet. Ekipagen, de kommer in i slutsvängen. Tre Grins Krösa Maja har hand om ledningen. Lite lucka skapas ner till två Dines. Tar upp jakten där bakom. Det gör fem Douglas Leaf. Dock en bra bit fram till ledarduon, följer vi i andra spår. Det gör även fyra Lils Andrea. Invändigt så är det ett Mormors Dusina som avslutar fältet. Ekipagen är nu i mitten av slutsvängen. Tre Grins Krösa Maja fortsätter före två Dines. Tar upp jakten som tredje. Det gör fem Douglas Leaf. Men det är tre Grins Krösa Maja som äntrar upploppet. Gör detta före stallkamraten. Två Dines närmar sig sakta men säkert bakom. Det gör fem Douglas Leaf. Skapar lucka ner till duon. Fyra Lils Andrea. Ett Mormors Dusina. Men det är tre Grins Krösa Maja som provar sticka undan från sina konkurrenter. Då har vi galopp i ledningen. Hade kort sådan i alla fall. Sedan följer nu i andra spår även två Dines, fem Douglas Leaf. Provar nu via tredje spår. Kommer med hastig fart den sista biten. Tre Grins Krösa Maja galopp då för fem Douglas Leaf. Tre Grins Krösa Maja.